Mbappé är borta. Koulibaly är borta. Vi har 3,5 miljoner coins i banken. Det är dags att göra mitt största och dyraste köp någonsin på FIFA 23. Jag har hittat mitt offer Eusebius nya World Cup-ikonkort för 3,3 miljoner coins. Kommer att komma hem för oss. Det här är det dyraste köpet gjort hittills. Det är lite nervigt alltså. Men vi tar och kör 3, 2, 1. Välkommen säger vi till Eusebio. Och där har vi honom i klubben. Oh, det här är läskigt. Det här är riktigt läskigt. Fattar hur mycket coins jag kommer förlora på honom. Så mitt lag ser ut så här just nu. Det är Eusebio uppe som är lekkamrat tillsammans med Breen, vilket är helt fantastiskt. Sen har vi också Joe Cole som jag tänkte att jag ska ta och testa nu. För jag har inte spelat med honom än, som jag fick ett som en hero pack. Så jag har så jäkla många kort jag liksom inte har testat än. Sen har vi också Messi flashback på bänken som jag spelat 13 matcher med. Han var okej ära Messi, men just nu känner jag att Joe Cole så också får chansen en stund. Men annars backlinjen, jag gillar den som fan. Tomori som ni vet, den packade samtidigt. Så jag packade Klose, köpte till Hernandez för det är bra kemi. Han är fantastisk också. Ribéry är kung. Zakaria och Wijnaldum är jag lite tveksam på faktiskt. Zakaria kanske jag säljer. Wijnaldum, jag vet inte. Han är untradeable som sagt. Vi har också Ljungberg på bänken. Jag har packat Bovå som ni sa också. Kostar typ 400-500k. Vi har Miroslav Klose. Vi skulle kunna köpa två stycken World Cup Heroes. Eller World Cup ikon om vi ville det. Men Klose är ju tyvärr bajs. Men sen är klubben också. Vi har Yashin. Vi har även Laudrup som är inte Bernardo Silva. Vi har Laudrup som är en World Cup-ikon också som finns där som kommer typ åka in i en SBC. Men Yashin har varit kul att testa honom faktiskt, men han behöver ju kemin till Wijnaldum, därför kör vi med Van de Sar just. Utöver det, Luis Figo, Kulusevski, Nabri, min klubb ser ut så här. De här röda korten är överallt, vi har ganska många ikoner. Vi uppnådde alla ikonpack och sånt där. Men klubben har börjat bli lite tunnare än vad de var tidigare faktiskt. Men jag är ändå ganska nöjd med laget, alltså kolla på det här laget. Det är fan riktigt nice, men det är någon liten bit som saknas. Ah, nu vet du vad det är som saknas. Din VM-vinnare. Det är Bastian Schweinsteig måste fixa till truppen. Den här killen, det bara skriker att han måste in i truppen tillsammans med Eusebio. Vi måste lösa det hörni. Och det är så jävla sjukt. Jag hade Delaney, jag hade Lukaku, jag hade Nabri i min klubb. Jag har dem i min klubb för att jag trodde att de skulle kunna gå vidare och gå upp i rating. Men nu vet jag att han är handelsspärrad. Lukaku också, handelsspärrad. Samma sak med Delaney och sådär. Men de går ju inte vidare, så det är bara att lämna in dem i SBC för att deras värde kommer inte öka. Så ja, ni får gå in i Schweinsteiger och det är fan någonting nytta i alla fall. Och just nu bara en trupp kvar för att fixa hem Bastian. Han har gjort alla de billigaste. Vi har en kvar som 87 i rating och en informel och sådär. Men alltså jag har inte så mycket kvar i min klubb. Det är Nabry där och Trapp, det är nice. Men alltså de här, jag har bara massa röda kort har jag. Vi skulle kunna lägga in till Benzema kanske. En Laudrup. Men det är sån här vill typ jag ha kvar. Jag vet inte varför jag vill ha kvar dem, men jag vill nästan ha det. Cole skulle kunna lämna in. Vi kanske vill ha kvar honom, man vet jag aldrig. Det är typ det här jag har nu. Och det här räcker ju inte hela vägen egentligen. Man vill inte lämna in de här egentligen heller. Tror att vi gör nog lite 78 plus playpick om jag kan, för min klubb är fan rensad. Så jag lyckas skrapa upp 7 stycken playpicks. Aj. Schweinsteig, vi måste lägga in lite coinsman alltså. Om vi inte får otroliga spelare nu då. Första playpicken då. För nu får vi någonting helt sinnesfullt. Saka har vi där. Ja, vi fortsätter bara på nästa då. Kom igen då. Oh, The Fry 84 rated, den tar vi. Det är alltså det där 84 och högre är riktigt nice. Nästan nu då. Efter The Fry så har vi McKennie i USA. Kom igen nu, hög rating. Kom igen. Ah, Martinez dock inga dubbletter. Jag brukar alltid få dubbletter annars. Men som ni ser min klubb, den är rensad. Canales 84. Bra. Mycket bra. Kan vi få en walkout nu då kanske? Walkout. Walkout. Ah. Haller blir 82 rated. Och så sista gubben då. Kom igen, en walkout. Nej, så blir det blätt. Oh, ja, 2-4 till Schweinsteiger, räcker det? Oh. Se på fan alltså, det räcker alltså. Det räcker att slänga in Saka och Haller och sådär också. Vi kanske till och med kan dra ner rating nu när vi slänger in Klose. Nej, okej. Okay. Det gick inte. Vi har fan råd med Schweinsteiger, men det kostar oss mycket. Två ikoner, 91 Benzema och sådär. Men skitsamma, vi får en världsmästare. Vi får en Bastian Schweinsteiger. Hoppas att han funkar, han är förmodligen jävligt dålig alltså. Men vad tycker du om Bastian Schweinsteiger? Hans kort och bilden, och han kommer vara så fantastisk med Eusebio. Kolla bara, Bastian Schweinsteiger. Vi packar en ikon, Tyskland, femte mitt. 90 rated Bastian Schweinsteiger. Men nummer 99 alltså. Vilken jävla kung på mittfältet alltså. Ja men, är det
Ter Stegen eller Schweinsteiger? Nej, det är Schweinsteiger. Det ser ut som Ter Stegen i stunden. Vad ful han var in-game. Så vi hämtar riktiga bossen till mittfältet. Vi tar ut Zakaria och vi är helt plötsligt fullt i kemi. Men det där var lite snyggare. Och kolla hur många specialkort jag har. Men jag är inte riktigt dum med Wijnaldum. Jag tror jag vill ta in en annan spel istället för Wijnaldum. Då måste jag sälja Zakaria också. Och sen komma på... vem fan det är jag ska ha på mittfältet som ger oss kemi? Alltså det funkar ju med Barella i mittfältet där. Det funkar med Barella, en mindre kemi, det gör mig ingenting. Vad tycker ni, ska köra med Barella kanske istället för Wijnaldum? För Wijnaldum var inte så jävla nice. Jag tror jag testar Barella alltså. Det här laget ser fan riktigt nice ut, eller? Alltså Eusebio, vilken spelare alltså. Det här gillar jag. Zakaria, alltså jag gick tyvärr back på det. Alltså för fan har det gått för Schweiz i VM? Jag har fan ingen aning. 265 000 mynt lägger upp honom för. Och när han blir såld så kommer jag ändå ha ungefär typ en 300-400 kr någonstans och kunna köpa en centimeter. Men frågan är så här, vem fan ska köpa Milinkovic Savic? Jag vet fan. Jag vet exakt vilken spel vi ska köra istället för Barella. Jag kommer tillbaka snart. Här har vi en Mascherano och en till hero. En till hero, vår fjärde också. Och jag kan inte göra han till centimeter. Vad har han för positioner? Seremo mittback. Ja men Schweinsteiger och centimeter vänstermitt. Hur fan löser jag det här nu då? Ja, alltså. Det här är ju totalt jävla mörker där. Vad fan. Det är bara gå och slänga upp han igen då för 117 000 mynt. Om vi slänger upp han för 115 så blir han såld. Nu har jag dubbelkollat. Det går att köra Schau Cancelo som centimeter. Vilket jävla kort. 400 000 istället för 118 000 mynt. Alltså jag har ingenting kvar i min klubb alltså. Förutom en Sebo-gubbarna. Men vilket kort. Första gången jag testar Schau Cancelo som en centimeter faktiskt. Spännande ändå. Nu är väl ändå laget fulländat. Det är så jäkla mycket färger. Plus Kyle Walker som vanligt. Men jävligt nice alltså. Cole ska bli kul att testa. Schweinsteiger och Eusebio ska bli fantastiskt jävla kul att testa. Så vi tar och kör en testmatch. App. Jag tror att vi kan göra en grej. Jag tror vi kan testa våran Yashin i mål istället. För vi har fortfarande 33 i kemi. Så Yashin, han får också debutera. En till högre rated ikon. Och jävlar vilket lag. Mbappé, Messi, Ribéry. Såg typ ut och så som ett lag sedan innan. Okej. Okay. Alltså Eusebio, vilken jävla kung. Momo Rezaghi möter vi. Han ska åka på däng, hoppas jag. Ja, men... ja, vi börjar ju jävligt bra med att ta bollen här, känner jag. Gör vi. Brollan. Åh, han är stark. Tillräckligt då. Åh, Eusebio. Euseba. Åh, vilken jävla brytning. Gör vi. Ribéry. Nu då. Rolin på bortre. Tar emot. Och skjuter. Boom. 1-0. Så enkelt är det. Tompa gör alltid mål, trots att Eusebio finns bredvid honom. Fucking kung, Brolin. Nej, Nakata, han får inte göra någonting med oss. Oh, han gör allt mot oss. Oh, vilken räddning. Yashin visar sig direkt, för fan. Hopp. Glidtacklingen. Nu då. Euseba. Oh, han är så snabb och gör mål också. Jävlar vad snabb han är. 2-0 alltså. Aj, Schweinsteiger för fan. Oj, den ska vi ha. Nej, nicka rakt ut här. Aj, oh. Cole då, vad fan, du är ju på planen också. Yo Cole, vilken kung. Du kan lätt bli utbytt mot Messi om det är så att jag känner att du är riktigt jävla bajs. Han sticker i djupet. Och den... åh, nej. Bra, Schweinsteiger. Vilken kung. Bastian, va? Bastian, nu då? Är det mål nu tack vare Schweinsteigers brytning kanske? Ribéry? Oj, det blev inget. Nej. Ja, det är lugnt. Nej, vad gör jag? Nej. Varför gör jag alltid så här mot mig själv? Varför gör jag? Jag gör alltid sådär mot mig. Jag passar inte motståndaren. Bara varsågod, gör ett mål. Kolla Tompa. Nej. Nej, men vilken jävla boll. Åh, det är straff. Helvete. Fan. Caravaggio, för fan är det för nick? Ja, men kul. Vi ledde med 2-0 och nu kommer en jävla De Bruyne och ska göra mål. Kevin De Bruyne skjuter till höger. Nej. Kul, då är vi tillbaka på ruta 1. Kom igen nu. Kom igen i ribban. Kom igen nu. Vad fan? Eusebio, nu då? Han är fri. I bortre bara. Nej, han var offside, den jäveln. Nu då? Nu sticker han. Nu är det onside. Spring för i helvete. Svarte panten. I första. Fuck off. Nu då? Kom igen nu. En sista chans. En till chans. Bra, Eusebio. Stark som fan är du. Och vad händer nu då? Vad händer? Ingenting. Fan. Nej. Bra, nej. Hallå, gubbs. Kom igen. Såja, hur ser vi nu då? Kom igen. 20 minuter kvar. En till chans då, gubbar. En till chans. Nu då. Bastian utav alla. Nej, för fan. Scheisse. Offside-domaren, rädda mig. Nej, inte ens Yashin. Jag flyttar han heller. Nej. Straff.
får straff. Yo, cool. Det är det enda vetten gjort på hela matchen. Så jävla tur. Okej, han låter till vänster. Jag känner typen att chippa i mitten. För han gjorde gridden på mig. Eusebio då. Vart fan lägger vi den? Vi tar och kör en chip. Vi chippar i mitten. Eusebio. Ah, fan. Jag förtjänar inte att vinna den här matchen. Kom igen nu för fan, gubbar. Han har time wasted i typ 10 minuter nu. Oh, scheisse. Ni ser det uppe där. Försvara! Nej! Kom igen! Passa upp. Kom igen. Nu sticker han. Nej, du skojar, Ribéry. Du är ju sämst i laget. Ja, kom igen. Kom igen, Eusebio! Fan, den blockeras. Han. Bra. Nej. Nu då, på bortre. Jag ser ju på bortre. Kyle Walker. Ah, det blir torsk. Jag ger honom bokstavligen segern. Eller? Hinner vi? Ja, men för fan. Nej, det är klart som fan vi inte hinner det bli sådär. Jag gör bort mig. Nytt lag. Det är mitt dyraste köp någonsin. Och ändå kan jag inte vinna matchen. Jag kan inte vinna matchen. Jag ger en seger. Jag missar straff. Ger en gratis mål. Jag gör mål på straff. Men vi har vårt nya lag, det är fantastiskt. Bara specialkort förutom Kyle Walker. Många nya gubbar. Men det är i alla fall mitt dyraste köp på FIFA hittills, vilket är helt galet. Hoppas det är bra med er i alla fall. Om inte, så hoppas att ni tar hand om varandra i alla fall. Vi syns i alla fall i nästa video. Ni får det så bra. Hejdå!